ju. Tema onsdag. Yes. Okej. Okay. Okej. Okay. Tema onsdag glömde jag bort. Ja, gjorde jag. Sorry. Egentligen har jag väl inte tid att göra detta nu heller. Men vi ser hur långt jag kommer i alla fall. Typ av vänner ska vi köra idag. Då har vi den falska vännen. Kan jag börja med. Som... Ja, jag har nog varit med om den falskaste av dem alla. Jag har precis gjort mig av med, om man säger så. Men jag vet att hon bara var en bluff, hela hon. Så att, ja. Du vet, typ den här tjejen. Oh my gosh, I cannot stand Kylie. I literally don't ever want to... Hold on. Hello? Oh my gosh, Kylie! I miss you so much. I was just talking about how much I love you. Yep. Typ så. Fast det här var fan pure evil. Och jag är ändå lusvärd, jag menar jag har ändå varit med om det ganska mycket. Nej. Men jag är känd för att vara alldeles för snäll. Sen nu min vän gick bort så namas. No more of that. Nummer två. Den populära vännen. Den populära vännen som man bara, man går alltid ut med henne. Men hon är så omringad av killar och så man nästan kommer man aldrig fram till henne. Så att, det är den populära vännen. Hon är alla älskade av alla och hon är älskad av alla killar, hatad av alla tjejer typ. Förutom sina vänner då. Om man har den som är äkta. Det är det jag undrar ibland. Om mina vänner själv faktiskt. Jag har några väldigt få som jag litar på. Så att, ja, det blir bra. Sen har vi den blyga vännen. Det är jag. Som inte säger så jättemycket i början. Men jag lyssnar, kollar in, kikar i på. Lyssnar. Ofta så brukar, alltså, ja... Jag är den blyga vännen, så att det är typiskt mig. Jag säger inte så mycket i början för jag tycker det är så jobbigt. Jag vet inte hur jag ska börja och hur man ska... Ja, när jag träffar nya människor liksom så vet jag inte riktigt. Det brukar gå bra. Fan, jag kollar den här islanden som går helt snett. Skitsamma. Ja. Sen har vi den elaka vännen. Som ofta sårar och säger saker som liksom, ja, gör dig ledsen. Men ja, egentligen inte tänker så mycket på att det kanske sårar mer. Alltså att jag har en sån vän, eller vän. Vi umgås inte så mycket längre. Men hon var väldigt elak mot mig. Hon sa väldigt elaka saker. Och såna saker. Så, men jag menar, alltså, jag ser, vi är ju barndomskompisar, så att jag menar, det är inte så att jag liksom inte säger hej till henne när jag träffar henne på gatan eller ute eller sådär liksom. Och jag tänkte gå på hennes 40-årskalas och bla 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 bla. Men, så. Men det blev aldrig att det gick. Faktiskt, jag glömde bort det. Ja. Och sen så fick jag hjälp av min son för det femte. Jag kom inte på fler vänner. Så då tänkte jag bara de saknade vännerna. Eftersom jag precis miste en vän. Då tänker jag på de saknade vännerna. De jag saknar. Jag har mist 3 vänner. Och man ska inte göra det i den här åldern liksom. Det är
helt sjukt att man ens gör det. För att min första kompis som dog, han blev 19 liksom. Han drack sin första öl, så han fick inte få med mig resten liksom. Sen dog han. Han blev mördad. Sen har min bästa kompis från Göteborg. Han blev 25 eller 26 eller något sånt där tror jag. Tim. Han blev väl också någon sån här 26, 27 någonting. Nej, jag tror han var yngre. Jag kommer inte ihåg i alla fall. Men i alla fall. Och då Ruben nu, sista. Han blir 32. Man ska inte vara så ung när man går bort. Det är liksom... skit bara. Skit, skit, skit. Men ja, det gick ju fort att gå igenom de vännerna. Men vi lovar. På lördag så lovar jag. Att det blir storytime. Och då kommer jag inte riktigt ihåg vad jag, storytime är vad jag skulle... Min första kyss var det. Min första kyss. Min första kyss. Men... please give this a thumbs up. And please subscribe to my channel. Lucifer is down. Lucifer going down.